You're so okay, defend this objective. Check your map. Vehicle just got dropped in. Yo! Let's go. Vi kör lite runt området. Nej, alla samma folk som vi gör. Det var så göj, han var så snäll och gav sin kod. Okej, okay, vi kommer nu. Ja, vi ordrar. Eko, vad fan? Alla samma på mig. Eko, kör till Robin. I en rullestol. Fortsätt Robin, fortsätt. Jag gillar det, Eko. Nu kommer en dude här framme. Han är död, fortsatt. Nu tränger jag fullt fokus alltså den här. Ja. Ska vi gå upp på hinsidan? Ja, försiktig. Oh, ja! Det här ska fixa mig galen. Jag är väldigt lej för Robin. Okej, det är... Kan du öppna knappen för oss? Tackar. Okej, jag och Adrian breachar nu, okej? Vänster. Jag kör höra. Nej. Höra. Nej! Hjälp du. Fyra över. Nej. Jacob, följ mig. Jacob? Okej. Over. Det funkar! Jävlar bra. Helt sjukt. Vi har ordre om det. Ja. På meg, free group. Kom an. Ja, på meg? Ja. Ok, gå. Oh my god, så mange. Kommer jag gå. Du dör med watch. Han är rätt över Eko. Jag vet inte vad som vapen han brukar. Ja då? Japp. Ja, vän då. Robin Factory. Hur var det? Mm. Här är oss då. Yes. B. Jävla många, jag såg din laptop. Vi vill göra något mer. Har vi fått ordet? Nej, vi bör bara komma så rätt över. Man tänker sig nog. Här sitter alla. Så. Vi tar B. Jag är klar nu. Vänta fram oss. Okej, då går du bort då. Eller, vad är fan? Jag går fara. Okej. Jag är klar. Ut. Holy shit. Var det en av de personer som har hållit ut sig då? Jag går åter en mor. Är han här nu? Han står där uppe. It's abusing. One versus eight. Jag tror det var han i heisen. Earth to be. Okej. Hej på er. Upp på första taket här fast. Dog. Our network just got hacked. Comms are going down briefly.
Är du klar? Är du klar? Kom med. Shit, hejsen. Kom hejsen. Mm. Jag är en VN. Det är för sen, men jag löper tillbaka gärna. Good luck, comrades! Hur fan vill du rysa en gång? Äge. Vi bara dräpa Eko. Yes, please steady. Du fick se igen. That is affirm, over. Vi bara dräpa det konstant. Oh. Vi bara dräpa det för gott. Det är clear här uppe. All. Fuck. Hold on. Get on me. Med torka. Vi är kvar. Ja. Supply drop executed. Objective Delta is now under our control. Ja, ja. Vi ska gå på hennes sida. Jag går här. Ta flanken. Spör om nytt objektiv. Jag har A. Ja, bara kom in och kappa. What do you want to be my mom? Vad blåser du? Det kommer folk, det kommer folk. Ja, nu. Shit. Hälften av dem från motet oss. Vi fick vandra. Den är fyr. Så. Akkurat till höjre. Bra. Men jag har hört spawnbikerna. Japp. Och spridningar. Jävla bra. Vi fick åbra. Jag ser. Ja, bara löp då. Fortsatt. Jag kommer aldrig ut av någon. Jag gick den kommandaren. Mm. Jag går i. Jag är klar. Rendezvous är top elevators. Okej, vi ska på första hejsen. Som går helt upp. Satan, sniper, få han. Jag slår han. Revive dig, Robin. Nej, han lever. Okej, kom. Ja, hej snabbt. Vaxen. Ja, jag är klar. Jag löper in här. Det är väl under oss, eller hur? Ja. Kan vi hoppa in! Jag såg en fyr. Vi har en installing. D. One man, see fan. Ska... Jag går i Europa, förstått? Nej, han är dig. Oh, sorry. Nej, i shop. Han sa one man. Så blir det Europa. Det är han, helt nära. Ska vi... Han vill ha... Han är död. En man på B. Mm. Jag tackar på B då. Har du jobben? Jag går ner. Eller på B. Jävla bra jobbet, Jacob. Vi tar åt istället, Robin. Ska vi vinna? Ja, han kommer där. Jag kommer. Försök vara nu. Okej. Ja, jag tar dig först.
Ja, han hørte det. Jeg fikk han. Godt jobb, ass. Jeg blir under trappen, jeg. Åh, nice. Ok, det er utenfor da. Skal vi kjapt ut og inn, ok? Jeg tror... Ja. Blir vi her? Nei, vi skal videre. De kapper, de kapper. Fuck. Jeg kommer ikke til å klare dette. Vi kommer. Bli der du er. We need these caps. Vi må bare springe fra Robin. Shit. Jacob, hvis du kommer deg ut... Det er fire stykker fra området. Oh, fuck. Vi er på vei. Bare bli der du er. Bare bli der du er. Rob, ser du han? Ah. Jeg fikk en! Oh, fy faen, dette er skummelt. Jeg har tre i helse. Du gjør en jævlig bra jobb, Jacob. Oh. Robin, bak deg. Oh, ok, vi springer, vi springer. Ja, fint. Ok, vi fikk B. Jævlig bra. Shit, good world. Go C, go C. Fuck, skal vi bare gå for det? Ja. Jeg kommer med å ta med dere nå. Ja. Våre squad sliter på E. You guys stay there, ok. Da hjelper jeg til på... Venstre side, venstre side. Kvar, eller? Ja, samme. Let's go. Ok, da har vi en her, og så har vi en sånn. Jeg står litt sånn skrått sånn. Jeg er klar. Jeg løper ut. What? Skjer. Åh, jeg ser. Bli på hinsiden. Jeg går for det. Jeg er oppe på taket, vær forsiktig. Åh, oh, vi er friendless. Ok. Hæ? Ok, han... Han er på venstre fortsatt, så du kan løpe over. Men nå ser han, nå ser han. Ok, jeg tar det. Bare sikt, bare sikt. Kan vi ha C? Det klør, det klør. Skal jeg bli? Heis, thank you, fine. Den heis er lukket, så sier jeg. Ah, faen, han kom ned, tror jeg. Ja, så stikker vi E. Ja. Alle poeng. Alle sammen. Det er bare oss der oppe. Ja, vi fikk ordre. Ok, hopp. Parachute med en gang. Du får ta hver Overwatch, du. Det er wrong, jeg går. Åh, nice. Du kost på tre. Shit, jeg kom. Nå er han bak dere, nede langs kjøen. Jeg er død, jeg er død. Good kill. Takk. Nå kommer det en inn på sjøen. Der ja, to stykker, to stykker. Vi kan pursue de. Nei, det var en som dukket også. Jeg fikk han. Her er ammunisjon når dere trenger. De tar A. Vi går over. De tar A og G. Ok, møt meg nede. Løp ut til kant. Nei, kom og rundt opp med, tror jeg. Bare begynne å svømme.
Vi fick order om B. Kolla här nere, nedsidan. Vi ska gå in på baksidan. Jag tar höra ser det kommer en fyra. Ja, liten. Jag står klar till att riva över dig. Fick av. Då löper vi. Det är flera folk på vänster flank. Fick en. Ammunition. Det är med hejsen. Reviva. Ja. Suppressen. Tack. Hejsen. Ska en av oss upp? Ja, gå upp du. Tack. Du har inte revivat nu. Jag bara kanske ta med Ara. Kan vi träcka in Robin? Så då kommer jag bli fyrt genom taket. Jag är inte på antarna. Tackar fram. Fragga. Ja. Oh my god. Jävla bra jobbet, Eko. Får du Rob? Ja. Kan jag sticka in i mellan honom? Okej, de kommer efter flera. Det är dritmånga. Come on. Here's your ammo. Jag fick ord om det. Åh nej. Soldiers attack this objective. No, no, jävla många på det. Squad be advised, you just got yourself a promotion. Ska vi stoppa det? Ja, han har däckat sidan. Fortsätt, högra sida. Håll samman. Han sa det i movers för det. Kan jag ta vänster flank? Jag förväntar att folk är på mig här. Jag måste stoppa, jag blir skutt på. Fick du han? Ja. Fick han. Fick han med. Kommer mot dig nu. Ringa om honom när jag kommer bort då. Ja. Ha, kommer du bort hit? Tackar. Då får jag sen. Kan du kappa vad då? A och B, vet oss. Vi måste göra oss klar. Där kommer folk. Ja, det är kom. Ja, bra jobbat. Är du på byggningen, Finne? Tror du? Okej, vi måste beväga oss. Ja. Okej, vi sticker mot V.
Fan, det är nog en skulle säga att det är en sån kod bak till oss. Mm-hmm. Orders received. Target this objective! Jag har hur ont i ögonen när jag tänker på att detta är saltron. Det svir. Jag blir skuttad då, jag blir skuttad då. Jag går. Kan jobba. Fuck, han dör då. Okej, okay, fick jag. Jävla bra. Det var en nästa. Sure. Det är folk på vänster, pass på. Men vi må kryssa. Awesome. 18-1. Okej, okay, kryssa elvan, kryssa elvan. Ja, vi må bara köpa oss och ta något annat. Det är en massa syn att det kommer parachute ner här nu. Äta här snoppen. Good. Holy shit. Robin. Vänt, häng här. Jag prövar. Fick han. Tack för hjälpen, satan. Det var tidens fräski. Jag blev avvalmd som fan då. Så är det flera där då? Ja, går det. Den här B. Okej, vi måste attacka. Okej, det är en jädra. I shop in, i shop in. Sorry. Overvarm det, overvarm det. Jeg gjør det, jeg gjør det. Jeg fikk en del. Takk. Det er en igjen. Jeg gjør det, fuck, sorry. Dette gikk fint, vi fikk alle sammen. Jævla bra, tusen takk. Hvor er Eko? Død? Ja. Vi gjorde jævlig bra, jeg.